Thank you.
Då vill jag hälsa er alla varmt välkomna till Förintelsens minnesdag här i riksdagen. Idag minns vi och hedrar minnet av 6 miljoner judar som blev mördade av nazisterna. 1,5 miljoner av dem var barn. De dödades och mördades av ett enda skäl. De var judar. För 13 år sedan hade vi vår första minnesdag här i riksdagen. Och den som tryckte på då, det var Max Safir. Max Safir överlevde Förintelsen. Och han var på mig nästan varje vecka och så. Nu har det gått 3 år sedan FN instiftade minnesdagen och ingen minnesdag i riksdagen. Han såg till att den här kom igång och vi hann inte mer än sluta den här minnesstunden, för han tryckte på och sa nu måste vi ha resor. Och vi hann med 4 resor till där vi följde Max Safirs fotspår. Han tillbringade hela sin tonårstid i koncentrationsläger, och jag tror ingen glömmer de här 100 riksdagsledamöterna som var med. Glömmer när vi kommer till hans barack och visar upp där det bodde 1000 personer, uppemot 1000 personer i samma rum, och som tvingades upp varje morgon klockan 5 för uppställning oavsett vad. Han kunde visa upp också hans tatuering på armen. Max finns inte längre. Han dog i somras. Men hans största skräck var att Förintelsen skulle falla i glömska. Och jag, min familj som stod honom nära, och jag tror alla riksdagsledamöter och alla skolelever som har hört honom både på plats i Polen men också i skolorna, har bestämt sig för att detta får aldrig falla i glömska. Förintelsen får vi aldrig glömma bort, det får aldrig ske igen. Jag heter Mikael Oskarsson och är ordförande för riksdagsföreningen Minnet av Förintelsen.
och alla partier står bakom det här arrangemanget. Med dessa ord så ska vi få höra Pelle Olof Oskar Olofsson, och därefter får vi lyssna till Sveriges riksdags talman. Varsågod. Statsministern, ärade åhörare, som riksdagens talman är jag glad över att ledamöter från olika riksdagspartier, alla riksdagspartier förenade i nätverket Minnet av Förintelsen, har ordnat den här minnesstunden. Vi brukar samlas varje år i riksdagen, ledamöter och inbjudna gäster, för att tillsammans minnas och hedra Förintelsens offer. Under pandemin är detta naturligtvis inte möjligt, men det är viktigt att vi trots allt kan samlas på det sätt som går. Den 27 januari 1945 befriades fångarna i koncentrationslägret Auschwitz-Birkenau. Efter denna dag stod förintelsens alla fasor fram, tydliga och klara i varje ohygglig detalj. Efter denna dag kan ingen någonsin säga att man inte vet eller inte förstår vad förintelsen innebar. Förintelsens fasor utgör alltjämt ett öppet sår i mänsklighetens historia. De obeskrivbara illdåden begicks systematiskt och strukturerat, men också mellanmänskligt, mellan individer. De visar hur långt människor har kunnat gå också på de mörkaste av vägar. Denna dag är därför ett tillfälle att minnas det som skedde, minnas för att stärkas i övertygelsen om att det aldrig får hända igen. De röster och vittnesmål som än idag når oss från denna onda tid, de säger till oss: låt inte människovärdet slås ner igen på detta sätt, inte någonsin. Låt inte respekten för vars och ens liv, för vars och ens tro, för vars och ens sätt att leva någonsin förtryckas på detta sätt igen. Någonsin. Vänner, vi är många som idag hedrar de mest grundläggande och nödvändiga värderingar. Det är värderingar vi håller så högt. Mänskliga rättigheter, människovärde, demokrati. Samtidigt vet vi att det också i vår tid finns hat, hot och våld. Också i vår tid finns idéer som knyter an till mänsklighetens mörka sidor. Jag är därför glad över att vi är många som samlas för att hedra och högtidlighålla minnet av alla de miljontals människor som föll offer under denna tid av ondska. Jag är glad över att få vara en av alla oss som idag bidrar till en annan, ljusare framtid. Som Thomas Tranströmer skrev: skäms inte för att du är människa. Var stolt. Inne i dig öppnar sig valv bakom valv oändligt.
Du blir aldrig färdig och det är som det ska. Han skrev detta i en helt annan situation, men jag fångas av hur mycket som ryms inom oss människor. Här finns kärlek, glädje, sorg, humanism. Inom oss finns rum för vars och ens potential att utvecklas och att göra gott. Det ska vi ta fasta på. Vi kan alltid sträva efter att bli lite bättre, efter att lära oss något mer. Vi kan alltid anstränga oss lite till för att sträcka ut en hand till vår nästa. Denna till synes enkla handling som faktiskt är samhällsbärande. Så bygger vi en framtid där granne inte vänder sig mot granne, där vän inte vänder sig mot vän, där människa inte står mot människa. Så skapar vi en framtid där medmänskligheten inte ligger som en tunn fernissa över våra mörkaste instinkter, utan istället utgör ett starkt kitt som binder oss samman. Så kan vi uppfylla löftet att göra vårt yttersta för att det aldrig ska hända igen. Tack. Det är nu 76 år sedan Sören Auschwitz befriades. Men fortfarande finns det människor som förnekar förintelsen. Vi behöver bemöta det här. Och det bästa vi kan göra det är att förmedla berättelser av människor som verkligen var där. Varje år i Sverige, i minnesstunden som vi har här i riksdagen, så har vi alltid med en överlevande. Just i år kan vi inte ha med någon på plats. Men vi har gjort en film som Carl Gabor med stöd av Segerstedt-institutet har gjort och spelade in det här för en vecka sedan, och det är Celina Kahn. Hon kastades ur godsvagnen på Auschwitz när hon var 16 år gammal. Vi ska få höra hennes berättelse nu. En dag, det var på 1955 tror jag det var, så kom min dotter fram till mig och så efter julhelgen eller så sa hon, mamma, alla i klassen har morföräldrar, farföräldrar, fastrar, mostrar, kusiner. Varför har vi inte något sådant i vår familj? Och då tänkte jag, nej. Jag kan inte säga som det är. Jag måste hålla mig på marken och inte fördärva mina barns barndom. Och då sa jag, det fanns någonting som heter andra världskriget. Och då bombar man hus och folk dör. Och dina farföräldrar hade bara pappa som enda barn. Så därför har du ingen faster
eller moster eller något sådant. Mina föräldrar blev också döda på det viset att man bombar. Och det är därför som du har inga släktingar på det området. Jag hade 2 bröder och de är också döda. För de gick bort vid samma tillfälle. Jag tyckte liksom inte att jag behövde ge dem. Jag tyckte att de förtjänade en bättre barndom och ungdom än vad jag hade. De skulle inte ha mardrömmar som förföljde mig. Det vill jag inte att de ska göra, för att jag skrek om nätterna. Jag tyckte att jag skrek högt. Och på det viset så gick det några år. Och sen kom de då på judiska sommarläger. Och de träffade då andra barn. Vars föräldrar berättade sanningen hur det var. Och då blev ju mina barn konfunderade. När de kom hem och frågade mig: varför har du varit i koncentrationsläger? För det har den och den varit. Och deras föräldrar har berättat det för dem. Och varför har inte du gjort det? Och då sa jag bara att jag ville skona er. Mitt namn är Selina Kahn. Och jag är född 1928 i augusti. Och jag var 16 år när jag kom till Auschwitz. Men innan dess så bodde vi i ett område där bara judar fick bo, inga andra. Och det var omgärdat utav ståltråd med elektricitet emellan. Så att man kunde inte komma ut. Men det byggdes bro till andra sidan utav gettot. För mellan de här delarna utav gettot gick det spårvagn där de andra medborgare i landet fick åka, medan vi bodde i gettot. Och det var som en liten stat i staten. Det byggdes upp efterhand. Man fick då ransoneringskort och man fick tillfälle alltså att arbeta för på fabriker och så där. Och så fick man då en soppa. Så nu blev det kallt och det var vinter och jag förstår inte varifrån jag plötsligt har min kappa på mig. Till dags datum vet jag inte hur jag fick fatta i en kappa. Om den låg på någon hög eller det vet jag inte. I alla fall, vintern kom och gick. Och det märktes ju att högarna med liken blev ju större och högre. Och plötsligt när jag kom ut ur baracken så kände jag igen
kroppen utav en tjej. Och det hade varit jättekallt för det hennes arm frös i luften precis som hon bad eller ville ha något. Och så har den blivit stående för det var så kallt i luften. Och till dags datum kommer jag ihåg vad hon heter. Hanna Chmielnicka heter hon. Och jag tittade på henne och jag tänkte, en dag kommer jag också ligga där. Man blir ju så avtrubbad. Man vet ju att ens egen tid kommer ju också. Så hamnar vi på ett nytt ställe. Och jag vet inte när vi kom dit. Men jag vet att det fanns några baracker där som var numrerade från 1 till 5. Och jag hamnade i barack 5. Och där var det då såna där 3 britsar. Och jag hamnade på en sån brits. Och jag tittade mig omkring och blev rent fascinerad. Där låg en kvinna i en brits på bottenplanet, alltså första våningen. Och jag blev fascinerad. Varför blev jag så fascinerad? För hon hade löss. Men det var såna ovanliga löss. Jag har aldrig sett något sådant förr. Så att hon såg ut som hon hade en peruk. En svart peruk. Där huvuden på lösen var inne i huvudet. Och hon såg ut som hon hade lockigt hår. Och det var bara löst. Och jag var fascinerad. Det enda jag kommer ihåg från detta läger. För det har jag aldrig sett förr. Stanna upp det. Stanna. Min mamma hade 9, de var 10 barn. Och den enda överlevande är jag. Utav allesamman. Och det känns desto tungt. Jättetungt. My dream.
Tack Selina Kahn för att du berättar. Vi kommer aldrig att glömma. Nu har jag den stora äran att få välkomna Sveriges statsminister till minnesstunden här i riksdagen. Välkommen Stefan Löfven. Herr talman, kära vänner och åhörare. Den 27 januari 1945 intog sovjetiska soldater koncentrations- och förintelseläget Auschwitz-Birkenau i Polen. Och idag runt om i världen så högtidlighålls den 27 januari som ett viktigt datum för att minnas och hedra offren för folkmorden, de som gjorde motstånd och de som överlevde. Förintelsen skedde inte på svensk mark. Men berättelsen från överlevande som har bott här, bor här eller med annan anknytning till Sverige, det är en del av vårt historiska arv. För 2 år sedan så aviserade jag att regeringen ska inrätta ett museum för att bevara och föra vidare minnet av förintelsen. Och jag kan idag berätta att museet ska kunna öppna sommaren 2022. Regeringens bedömning är att museet ska ligga i Stockholm. Förintelsen och minnet av den är en angelägenhet för alla svenskar och det är därför betydelsefullt att museet inrättas i rikets huvudstad. En lokalisering i Stockholm underrättar också för skolelever och för allmänhet runt om i landet att besöka museet. Och jag hoppas att framtida skolklasser på besök i huvudstaden planerar både ett besök här i Sveriges riksdag men också i museet. Men förintelsens svenska historia, den finns runt om i vårt land. Den finns i Karlstad dit 150 judiska kvinnor från koncentrationsläget Bergen-Belsen
kom för att vårdas efter befrielsen. Den finns i Skåne, där judarna som flydde över Öresund och de överlevande som kom med de vita bussarna togs emot. Den finns i alla lokalsamhällen där tusentals svenskar kom att engagera sig som frivilliga för att hjälpa till med omvårdnad, matlagning, insamling av kläder och leksaker eller för att de överlevande skulle få någon att prata med. Så museet ska därför samverka med föreningar och museer runt om i vårt land för att kunna lyfta fram berättelser och minnen från hela Sverige. Det finns de som påstår att förintelsen inte har hänt eller som förvanskar historien för att uppnå politiska poänger. Antisemitism och rasism, de föreställningar som motiverade nazisternas folkmord, det finns fortfarande i våra samhällen och de tar sig nya uttryck. Hatet mot judar, det finns i vår historia. Det finns nu i högerextrema grupper, i delar av vänstern och också i islamistiska miljöer. Vi ser antisemitism hos vuxna och barn som flytt till Sverige från länder där judehat präglar skolundervisning och propaganda. Antisemitiska budskap finns bland de som angrep den amerikanska kongressen i Washington i början av januari, och de återfinns också bland grupper som sprider konspirationsteorier om vaccinationer om covid-19-pandemin. Det här måste vi som samhälle fördöma och motverka. I oktober 2021 så står regeringen värd för Malmö internationella forum för hågkomsten av förintelsen och bekämpandet av antisemitism. Stats- och regeringschefer från ungefär 50 länder, liksom organisationer, akademiker, civilsamhälle och företag har bjudits in för att delta i Malmö och också uppmanats att presentera nya konkreta åtgärder och åtaganden på området vid forumet. Idag minns vi alla de som inte fick leva. Alla liv som inte tilläts fortsätta, alla bröllop som inte blev av. Alla barn och barnbarn som inte fick födas. Alla uppfinningar, all musik, alla vardagar som aldrig hände. Alla liv som släcktes. Alla berättelser och minnen som försvann. Hela familjer, hela släkten. Allt som inte blev. Det är en fruktansvärd frånvaro. Mitt i Europa och mitt i vår tid. Men vi kan göra motstånd. Och vi gör det genom att minnas de som mördades, vad de hette, allt vi vet om deras liv. Vi kan lyssna till de som överlevde. Och vi kan spela musiken som vi har kvar. Och vi kan bevara platserna där de som mördades levde och dog. Att minnas dem och deras liv, det är att göra motstånd mot hatet. Så vi behöver bygga institutioner för att försvara minnet. Och vi behöver samlas för att berätta för varann. Som idag. Tack. Of my heart.
Tyvärr är inte antisemitismen ett avslutat kapitel vare sig i Europa eller Sverige. Enligt en stor studie som görs vart 50 år av EU-byrån för mänskliga rättigheter så säger, den publicerades för 2 år sedan, säger att 90% av judarna i Europa anser att antisemitismen har tilltagit de sista 5 åren. Och varannan jude är rädda för verbala hot och för förolämpningar. 40% av Europas judar är rädda för fysiskt våld. I Europa är det en sån situation där 88% har upplevt vandalisering av begravningsplatser, judiska begravningsplatser och institutioner. Och 91% har upplevt verbala hot på gatan. Vi har en uppgift att göra. Och jag vill tacka herr talman, jag vill tacka statsministern, jag vill tacka Selina Kahn för hennes vittnesbörd. Jag vill tacka Pelle Olof och Oskar Olofsson för deras fantastiska sång. Och jag vill också glädjas åt att Max, som jag nämnde, som var en nära vän till mig i min familj, han brann för att vi skulle komma igång med minnesstunden här i riksdagen. Han brann för resorna. Han brann också för att det skulle bli ett museum här i Stockholm av förintelsen. Och jag vet att han träffade statsministern och jag är så glad nu att detta kommer att bli verklighet. Tillsammans gör vi en skillnad. Tillsammans bekämpar vi antisemitismen. Tillsammans står vi upp. Tillsammans ser vi till att detta aldrig någonsin glöms. Tack alla ni som var med.